Ja, om vi börjar med det som hände inför matchen, hur upplevde du det hela? Det var så mycket intryck och känslor och jag bara njöt. Försökte verkligen att ta in allt som var och de fina orden som kom från spelare och ledare och ledning och sådär. Jag är sjukt glad att jag har fått vara med om det här. Och att få kröna det med en seger och två mål, det måste kännas helt magiskt. Ja, det går inte att greppa riktigt. Att man får... Jag menar, vi har svajat lite i spelet i serien liksom, och jag tycker alla steppar upp. Och trots de får sina mål och liksom ganska psykologiska mål, så tycker jag vi trummar på och nöter och gör en av våra bättre matcher på ett tag. Vi var bra mot Färjestad och jag tycker vi följer upp den här kvällen också. Det är klart att det gör mina intryck så mycket roligare att få vara med om en vinst när det är en sån här kväll. Det var en märkbart rörd, Joel Lundqvist, när du höll ditt tal. Hur mycket betyder det här för dig? Nej, som jag sa, det... Du ser när man bara zoomar ut och tänker, så är det liksom svårt. Men det är Frölunda, det är de man har sin familj med, sina barn och fru, och Frölunda är min andra familj som jag liksom har här inne. Så att det är klart att det sitter djupt inne, det betyder oerhört, det är väldigt stort för mig. Sonen Viktor, jag hörde dem prata om det här innan, sonen Viktor var ju inne och körde det här inför nedsläpp. Bara liksom när du såg det, hur gick tankarna? Det är också en del, alltså hela inramningen med kvällen och sin familj på pisen och Viktor som knatte. Det är klart att allt sånt bara förstärker hela upplevelsen. Och få se sin grabb köra runt och vara med. Det betyder oerhört mycket för mig, och jag tror han kommer minnas det också resten av sitt liv. Och fick ta emot en hoj också från lagkompisarna. Ja, det var ju magisk. Jag kommer cruisa runt med den ute på ön där jag bor här till sommaren. Så att jag är sjukt glad och tacksam för fint tal från Niklas och sen oerhört fin present. Ni fick ju rejäl islossning också. Skönt för er, antar jag. Ja, absolut. Vi har inte öst in mål den sista månaden, utan det var ju tufft, speciellt i powerplay, och vi är över tre ikväll. Så att, det finns så mycket att plocka fram den här kvällen, så att, jag är nöjd. Det är en kväll du kommer att minnas resten av livet, tänker du? Ja, absolut. Jag pratar mycket om att minnas titlar och avgörande stunder, men det här liksom är en kväll som jag aldrig kommer att glömma. Du, slutligen, Roger Rönnberg sa att du inte har peakat än. Hur länge till orkar du vara med här? Ja, men jag känner mig bra i kroppen och hur jag rör mig på isen i mitt spel. Jag vet att jag har kontrakt nästa år. Det är så bara så länge jag tittar. Men faktum är att jag i spelet, så jag tycker att jag är bättre nu än jag var för 5 år sedan. Så att, och det är en skön känsla. Tack, Joel. Tack.